Det här är historiskt i reklamserien. Tre generationer Svensson Eskilsson spelar en och samma match. Äldst då är ju farfar Thomas här som har spelat 50 säsonger. Hur kändes det här då? Ja, märkligt men kul. Ja. Ja, åren går. Ja. Fick du mycket speltid eller? Det var dåligt med det. Det var dåligt, dålig coachning ingen alltså. Bollkontakt, ingen bollkontakt. Nej. Det var lika bra att kliva av. Ja. Ja, men det var ändå hyfsad du var spelare två med. Han sprang en del, ja. Ja. Daniel då, du som är mitt i här. Ja. Ja. Spelar både med pappa och sonen. Det måste ju varit helt fantastiskt. Ja, men det var en rolig morgon där. Ja, ja. Ja, kul att se både mig själv på plan och både farsan och sonen också. Ja, ni spelade ihop en del du och Otis. Ja, vi körde backpar, ja. Det höll bra, ja. Och då kommer vi sist till Otis då som gjorde debut i reklamserien här och spelade både med pappa och farfar. Kändes det gaggigt? Alltså nej, det var en bra första match. Du gjorde en stabil insats. Ja. Inga misstag? Nej, allting gjorde jag rätt. Ja, precis som pappa. Ingen gör så vi kunde gjort bättre. Ja. Jag gjorde heller inga fel. Nej, precis. Ingen gjorde något fel. En helt lysande insats heter det. Stort tack. Fantastiskt det här. Tack.